Jag överlevde. Cruise missile. Jag överlevde också. Så... Ah, jag såg bara en stor jävla grej och så var vi dö. Bilarna, ja, det gjorde han. Ja, han bilar. Jag ser honom. Du byter till RPG, nu springer jag och tar suicide igen. Ja, är vi sniper med en sniper på vänster? KABOOM! Oj! Ja! Du är död. Där är han. Men han fick mig fast jag var bakom. Men han gömmer sig där inne. Jag ska gå ner och så ska jag spränga väggen. Jag fick han. Va? Min mus har fastnat. Du blinkar min fast. Ja, där blinkar. Du gled iväg. Den där. Jag fick han. Men pistol, verkligen. Vad på mig med prickskyttet. Vad på mig med prickskyttet. Okej. Han bara glider fram. Och jag fick headshot. 348 meter. Det är nog min längsta headshot nu. Jag har 500. Ja. Martin, det är slut. Nu springer vi mot det här. Och tusen, jag fick han också. Nej. Men ja! Alltså, vad heter det? Det är det, vi behöver en distraction. Au! Jag smällde bussen. Min bil! Åh, du som bara flyger. Hej. Kom in, kip in hit. Vi sitter inne. Ditt ass. De är så här. Nu lägger jag ner. Stå still. Ja, du flyger fram med bilen. Nej, inte mig. Nej, tyst. Vad hände där? Åh, tusan! Åh, nej! Man dör här nere! Nej, vad gör du? Vad gör du så för? Jag dör! Alltså, tänk dig på att du ska ha det. Nej, det är Orlanda! Nej, Åh, jag var så nära. Jag ska mörda mig då! Gör du staketet? En åter! You think this is a game? You think... Jag föll ner! Va? För du... Du ska vara död och död och nu! Du studsade jättefint här. En bil.
Vad hände där då? Kör nu! Aj! BAM! Ja! Nej! Ja! Ja, jag har raket och snurrar efter mig. Alltså, varför kunde ni inte skjuta när jag hade i... Åh, oh, den snurrande raket här. Oj. Kom hit. Nej! Varenda gång! Det är läskigt att kolla med den på nära honom. Vi ammo. Samlade. Vi ska köra in med lampan. Ja. Då ser vi hur långt du flyger. Au, aj! Så kan jag göra. F-ade mig. Okej, okej, stilla nu. Jag tar härifrån. Han vet att det inte skjuter på honom. Så skjuts så sa. Åh, jag fick honom inte! Kör! Sen går den, jag fick vara still och käpa. Visst är det festvilt? Men... Ja. Alltså, han kan inte flyga, vad har på med? Jag? Ja, till och med jag är bättre på käpa än honom. Men vad har han på med? Så, det är jag, Pontus! Hur tusan gör du det där som? Jag är bättre än dig. Saker i helikoptern för alltså, det. Alltså, du vet att det hjälper dig, va? Alltså, jag kommer inte bli rörd. Du, jag måste bli med den här. Det är så jävla utryck. Wow! Putti! Putti! Det var helt snöpigt att spela något bara. Why you fucking me? Vänta, ska jag precis... Nej! Nej, jag ligger ner! Au! Jag fortsätter! Vad fan, du rass! Pontus! Vad håller du på med? Försöker jag säga om ni kan? Jag har gett... Au! Au! Vem var det som sköt mig? Vill du ha sånt här? Nej, jag blir baklänges! Vad du är död. Nej, jag flyger! Min fast är död ens. Jävla mögel, jag får inte rädda till sport. Damn! What? Jag är död. Wiii! Vad gör ni? Ja. Helikopter, helikopter. Ja, jag ser det där. Ja, kåk! Emil. Nej. Min fast, du byter taglar. Min fast, du byter taglar. Vi hade låg hälsa från början. Men Emil! Hjälp! Okej. Han kunde ju ha fejk! Han
han tar C4 på den och så far han. Sluta då!